Och jag har pekat på det faktum att över 250 mandat finns i den breda politiska mitten. Och jag har pekat på det för att Sverige behöver en regering som är stabil och ett brett stöd i riksdagen när hela världens blickar kommer att riktas mot Sverige nu med NATO-process och kommande ordförandeskap i EU. Så att jag har sagt att Centerpartiet kommer stödja en statsministerkandidat som vinnlägger sig om ett brett blocköverskridande samarbete och stöd. Men om du vill få till en lösning i mitten, hade det inte varit enklare att få till det om du inte hade annonserat att du avgår? Men det är ju en helt annan fråga. Jag har suttit som partiledare i 11 år. Jag är väldigt stolt över vad jag har genomfört tillsammans med mina centerpartistiska kollegor under över ett decennium. Och jag kommer fungera fullt ut som partiledare fram tills min efterträdare är vald. Så att, det är en helt annan fråga. Vad skulle det innebära för Sverige om Sverigedemokraterna får talmansposten? Ja, jag hoppas faktiskt att Moderaterna vinnlägger sig om behovet av att ha en talman som har ett brett och starkt stöd i Sveriges riksdag och vill inte föregå de eventuella förhandlingar som deras sida nu har. Men skulle det innebära någonting symboliskt, menar du? Alltså, talmannen är ju det högsta ämbetet i Sverige efter vår statschef, det vill säga kungen. Så att vara talman i Sverige är ju en oerhört viktig och central institution och position. Och det tycker jag är viktigt att vi som partiledare och företrädare för riksdagens partier verkligen vinnlägger oss om är till en person som kan åtnjuta ett väldigt stort stöd i riksdagen.